Fredrik inleder med att värma upp grädde och mjölk. Det ska nämligen bli glass. Och då ska vi ta och klyva lite vaniljstång. Skrapa vi ur den här rackan. Ska jag mig? Blåste för änta sen. Blöder det? Ja, jag börjar blöda lite faktiskt. Hoppas det inte blir blodförgiftning. Ska jag gå och snabbt slänga bort plåster då? Ja, gör det. Jag gör det. Hittar du något plåster? Det är gaffa, det är det bästa. Fan, det här plåstret funkar ju inte. Ja, nu ballar det ur här. Jag får kolla om jag hittar ett riktigt plåster. Ja, skynda dig nu. Fan, det ska hända just nu. Illa vän. Losek. Ja, tack. Success. Är Slickepott nöjd? Ja. Då fortsätter vi då. Nu ska jag ta och separera gulan från äggvita för att det ska i glassmeten sen. Gulan blandas med honung. En liten nypa salt. Och socker. Och det här har man gjort mycket som trummis. Vispa. Ja, eller visp. På tisdag, på tisdag, på tisdag, på tisdag. På tisdag. Ägget ska ner i mjölken. Därefter ska glassmeten värmas upp igen och tjockna. Sedan glass ska frysas under omrörning. Som tur är så har jag en glassmaskin. Ja, den är lite indisk på det sättet att det är kanel i. Vad är det franska då? Det franska är ju smördegen och den här lite croissant-liknande saken. Aha. Och glassen såklart. Fredrik tillreder fyllningen till en croissant-liknande saken. En blandning bestående av riven morot, vaniljstång, en nypa salt, honung, citronskal och äggvita. Mm. Ah, sommar på något sätt. Sist men inte minst, hederlig kanel. Sådär, då går vi göra lite bakelser av det här. Morotsmixen klickas ut på smördegsplattorna och toppas med lite rivet äpple. Sen viker Fredrik ihop smördegen och penslar med ägg. Sen slänger vi de här rackarna längst ner i ugnen. Så, nu är alla förberedelser klara. Varifrån kommer det här receptet? Det är ju påhittat. Jag kletat i mitten hittade jag på efter att ha varit på en indisk restaurang. Men då hade de inget sånt här, ingen smördeg utanpå. Aha. Sådär, och då ska vi ha lite glass. Och den är hemmagjord och sen det indiska knytet. Nu kan vi köra. Då var det crossover-dags, indisk efterrätt med franskt sällskap.